Kriv-TV presenteras av Bäst, allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronics Kallinge Radio, allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Tjena Linus. Tjena, tjena. Välkommen till KFHockey. Tack så mycket. Berätta lite om dig själv och hur du är som spelare. Ja, Linus Rotbacken heter jag då. Kommer nu från Brynäs. Har gått på gymnasium där. Kommer från Gimo som är som moderklubb. Back. Spelande back då. Försöker bidra med så mycket som möjligt på banan. Vad var det som fick dig att välja KF? Jag fick väldigt bra intryck här när jag pratade med Micke då. Så det ser bra ut. Då tackar jag för det, så vill jag önska dig lycka till. Ja, tack så mycket. Tjena Micke. Tjena, tjena. Vad kan du säga om värvningarna hittills? Ja, vi har ju kompletterat truppen ganska bra tycker jag, med rätt unga spelare. Vi har ju tappat lite folk här också. Sen siktar vi in oss nu på att försöka behålla ett antal spelare från fjolårets trupp också. Jag tycker det ser väldigt spännande ut. Och unga, hungriga killar i år igen som i fjol. Och vi ska försöka bjuda på så bra hockey som möjligt i år igen. Ja, då har vi fått Martin Findus Pettersson, Oskar Bäcklin och Stefan Söders påskrift här. Är det några fler från den gamla truppen som är på väg att skriva på? Ja, det är det. Vi kan väl testa en grej, får vi se om vi kan få ett samtal här, får vi se. Ja, han vill inte svara, annars hade vi kunnat prata lite med han också. Vem var det? Magnusson. Han är intresserad av en ny säsong för KF. Ja, absolut, absolut. Vad har du att säga om de nya förvärven här nu? Ja, det är ju några stycken som har kommit, och det är flera stycken 92-år. Och 92-kullen i Sverige är ju väldigt, väldigt stark, så det finns ju mycket bra spelare att få tag på. Sen så gäller det att hitta rätt spelare som passar in hos oss, som är beredd att lägga ner allting för hockeyns skull. Och det tycker jag vi har hittat. Och vi har hittat rätt olika speltyper. Fredrik Falk, extremt skridskostark, jobbar stenhårt för laget varje dag. Och Druggen, offensiv back, bra på blålinjen. Och Rotbacken är ju en tvåvägsspelare som kan leverera bra hockey i alla zoner. Och samma sak gäller ju Jigmalm också då, som har gjort väldigt bra ifrån sig i Linköping under flera år. Så just när det gäller de unga spelarna så tycker jag att vi har hittat väldigt spännande killar. Ja, det ska bli onekligen intressant att följa de unga grabbarna här. Men hur ser du på tränarfronten? Arthur har visst blivit signad som assisterande coach. Det stod ju någonting i tidningen idag om två stycken här, där jag och Arthur var en av dem. Och jag kan väl säga så här så mycket att 50% av tränarduon är signad. Så att vi avvaktar lite grann innan vi släpper nyheten. Då tackar vi så mycket för det så länge, så hörs vi vidare. Tack.